rätt innan jag ska börja. Okej. Vem kan skilja oss från Kristi kärlek? Nöd eller ångest? Förföljelse eller hunger? Nakenhet, fara eller svärd? Det står ju skrivet, för din skull dödas hela dagen. Vi räknas som slaktfår. Men i allt detta vinner vi en överväldigande seger genom honom som har älskat oss. För jag är viss om att varken död eller liv, varken änglar eller furstar, varken något som nu är eller något som ska komma, varken makt, höjd eller djup eller något annat skapat ska kunna skilja oss från Guds kärlek i Kristus Jesus, vår Herre. Amen. Har han sagt, Jesus älskar alla barn. Ja, på vår jord var det där, ja. Så var det. Jesus älskar alla barn. Alla barn på vår jord. Gud vill höra det som så. Ja, så har han sagt, Jesus på vår jord. Kan knappt bli. En bibel. Det är så här, när man läser texten på ett länge så får man lätta en text.